vocês? Ah, Titanic, sluta aqui o corona. Ini menarik. Tof? Det kan vara avslutning. Jo. Det är slut avslutning. Eller vad? Vi kör det till slut. Precis. Nu kör vi. Titta nu. Här. Ni börjar med att ni glider in framför personen. Ni tar personens huvud. Eller axel. Och så lägger ni den på eran axel. Sen så tar ni tag här bak. Nästan. Så driver ni er så här. Och så knuffar ni linjen så att ni tar den. Nej, Anton. Det är så här. Här, ni går in. Ta huvudet. Lägger det på axeln. I den upp. Och så knuffar ni varandra så att ni faller. Okej. Så att ni glider in. Ta huvudet. Lägger det på axeln. Glider upp. Och så snuffar ni i alla fall. Vad tycker jag är sådär? Det är du som ska sitta ner. Okej, det kan jag inte ha. Ni glider in, ni tar huvudet, lägger på axeln. Vänder om och så sitter ni ner på testet så att ni har fall. Jag är inte riktigt utbildad i det här. Okej, då kör vi att...